En sorglig nyhet om att Olle Ljungström har gått bort nådde ju oss nu, natten mot onsdagen. Och du visste inte det, säger jag kanske. Jag ber så mycket om ursäkt att det är jag som säger det här. Och vi beklagar ju detta såklart jättemycket. Och vi vill såklart höra vad dina tankar om honom är. Ja, men det är för svårt att säga. Rest in peace, verkligen. Må hans själ bara få finna den ron och härlighet helt enkelt som väntar. Men varför? Vad? Jag pratade om honom häromdagen. Nej, vad tragiskt. Vad hänt?